Till en helt ny video på min kanal. Idag ska jag spela Minecraft igen. Och idag blir det djur. Som ni ser ett mining-avsnitt som det blev igår också. Eller jag vet inte. Jag ska bygga klart min hemliga gång. Vilken hemlig gång? Jag har en hemlig gång. Det visste inte jag. Men hörni, jag ska... Ja, jag måste bara fixa en ny pickaxe, hörni. Vänta, jag måste bara fixa en grej. Blir det bättre om jag gör så här? Ja, det blir det. Eller? Lika gärna smälta allt känner jag väl här uppe. Jag visste inte ens att du hade en hemlig gång, Viktor. Ja, just det. Har jag visat, vet du, vi kanske gjorde det. Jag kanske gjorde det. Hur det ser ut här inne. Jag funderar... Nej. Jag funderar på att sätta mattor här. Det är snyggt. Eller? Jag ska göra det. Vi kan göra det nu. Mm? Vilken färg ska det vara? Läsch. Jag vill några blommor. Och de här kan vi ta. De. En vill jag kvar. Nej! Varför tog jag av min lapis? Jag är helt jäkla störd. Varför tog jag mitt lapis? Vad är mitt problem? Jag ska ha lite ull nu behöver jag. Boom, boom, boom. Har jag 27? Då gör vi så här. Då kan jag sätta så här. That's good. Så nu har jag satt lite mattor här. Jag kommer göra mer sen när ni... Ja, just det. Järn. Ja, jag tar två. Oh my god, that's crazy.
Jag är en 40 kol. Ah, lite mer. Smart. Sätt in sådär. Sen gör vi en 2. Och nu drar vi ner till gruvan igen. Wow, where I go. Sen ska jag göra så att det blir trappor här. Hugga ut lite mer här och så att det blir trappor. Hugga ner en till här. Så att det blir lite snygga trappor. Ska vi göra nu? Nej. Det gör vi inte. Ha gott om mat. Visst, vi gjorde det så här. En, två, tre, fyra, fem. Diamant! Adi. Det är så här som man inte råkade rulla ner. Diamant, jag är en diamant. Finns det något annat här? Gold. Lapis. Just det, man ska aldrig gräva neråt. Men när så långt ner, då kan man hamna i lava. Helt sant. Ett igen. Guld. Alltså jag har bara hittat en enda emerald när jag är nere och minar. Den andra har jag på min andra värld. Den andra har jag hittat, och jag har två. Och den andra har jag hittat i, vad heter det? Vad heter det? Har jag hittat i en bibelstad. Bibelstad är det där. Yes, it's it.
jag ser ingenting i nere. Vi går tillbaks. Inte så mycket mine i det här avsnittet. Det blir 10 minuter mine. Vi kommer att köra mer nu. Micke, vad ska vi göra nu? Jag vet inte. Jag kommer till dig nu. Här vill man ha diamant. Vad är det då? Inget. Okej. Varför skulle du komma till mig för? Det gör jag inte. Du sa, ja jag kommer till dig. Nej, jag sa, jag ska göra, vad ska vi göra nu då sa jag. Men jag ska inte göra någonting nu. Diamond. Oh, redstone. Har vi i alla fall hittat lite diamond idag? Oh my god. Jag är så här så att jag liksom inte... Shit. Shit. Den här var ju fett nice, den här grön. Den här skiten. I just kill you. Nej, jag kan inte. Det här får vi utforska sen. Ej, jag har inte slagit dig! Vad är det problem? Thank you.
mot Ströms. Jag håller på som inte råkar gå dit igen, för att där har jag redan utforskat. Run. Let's go. Den här grottan utforskar lite senare. Nu kan jag i alla fall göra Diamond Pickaxe och åka till Nether. Så vilken sov? Jag vill säga att ni ska prenumerera på min... Jag vill säga att... Har du två sängar? Vad sa du? Har du två sängar? Nej. Ja, men i alla fall, ni kan prenumerera på min bror, Dart 08. Viktor, Vicke, stå här. Du får stå här och titta. Vicke, kom. Kom. Stå här och titta så här. Nej, inte så nära. Här. Bak, backa. Så där, bra. Vänta, jag kommer alldeles strax. Teleport! Boop! Varför teleportar du? Alltså, när jag kliver upp på min säng, då är jag, vet inte, kommer jag ut hit. Nej, det där är min säng. Gå ur! Kliv upp! Va? Hur? Jag vet! Visst är det coolt? Mamma, hur? Vicke! Ja. Eller, ja. Jag ska ta på lite kaffe. Men, videon börjar bli slut nu, Vicke. Jag vill säga att prenumerera på min kanal, likea videon och ni kan prenumerera på min bror, Dart08 som jag har sagt, Viktor. Han heter Dart08 på YouTube. Han har Articuno Pokémon. Han har Articuno Pokémonen som vet du, bakgrund. Så jag vill att ni ska prenumerera på honom. Och hej då! Ja, vad heter du där? Viktor Lund. Viktor Lund heter han där. Då får ni gärna prenumerera på honom där. Och då ses vi en annan gång. Hej då!